För några år sedan så satt jag och tittade i en bok som några astronauter från olika länder hade skrivit efter deras första resa i rymden. Och det var bland annat otroligt vackra fotografier, bland annat på jorden, våran jord som svävade som en blå diamant i detta stora universum. Och så var det texter, reflektioner som de också hade tecknat ner. Och en text som jag fastnade för var just den här, att där de skriver så här att under den första tiden så pekade de bara ut sina hemländer. Sedan vilka världsdelar de kom ifrån. Men till slut så suddades alla gränser ut och det enda de såg var vårt gemensamma hem, jorden. Och den texten har jag faktiskt burit med mig och jag tycker att det är ett perspektiv som jag i olika situationer vill påminna mig själv om.